Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag la nyligen upp, jättenyligen faktiskt, en haul från, nej, det gjorde jag inte ju, det är ju det här är. Jag gjorde jättenyligen en vlogg från när jag var i Stockholm. Och om ni såg den vloggen så tror ni att jag gjorde ingenting annat på 3 dagar än att äta och handla saker. Och det summerar väl helgen ganska bra. Vi var också på DC Expo. Och ja, jag tänkte att jag skulle visa er i den här videon allting som jag köpte. Det är kläder, det är skönhet, det är smink, det är min väska, min drömväska. Och mycket, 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 mycket mer. Och jag var som sagt i Stockholm för att gå på DC Expo som är skönhetstidningen DC Magazine, eller DC Beauty Magazine. De brukar ha en gång om året vanligtvis ett expo där det är massa företag som är inbjudna och man går på som små expo-grejer. Och i år har vi liksom gjort, jag har varit på flera stycken i år som är mindre och mer covid-säkrade. Och det här var en sånt expo. Och det var jättetrevligt. Och jag tänkte att jag skulle visa er allting som jag handlade när jag ändå var i anslutning där. Det är ingen hemlighet att jag nu har nått 50 000 prenumeranter. Thank you guys igen. Och då unnade jag mig min absoluta drömväska. En del av er kommer säga att den är jättedyr och en del säger att det är ingenting. Och för mig är det här jättemycket pengar. Det här var liksom någonting som jag pratat om jättelänge, men det har inte blivit av för att jag tycker att det är alldeles för mycket pengar för en väska. Men med det sagt så har jag köpt en väska från ATP Atelier som är en litet svenskt märke, tror jag i alla fall. Och jag vill ha en sån här så länge. Så jag vet att den kostar jättemycket pengar, den kostar 4 200 kronor. Och jag köpte den här för att fira som sagt 50 000 prenumeranter. Och den är så här fin. Som ni ser, det är några dagar sedan jag kom hem från Stockholm och den har bara stått här. Jag har inte gjort någonting annat än att vara hemma. Men det här är alltså, den här heter, jag tror att det står här exakt kanske. Det här är en ATP Atelier i deras Arezzo. Och det är en svart. Och det ser ni ju såklart. Den ser ut så här. Och sen kan man öppna då den här flärpen givetvis. För att se insidan och som ni ser, oj, nej jag fick lipgloss på den. Som ni ser har jag inte ens plockat ut plasten ut i. Sen har den också en lång sån här som man då kan hänga som en crossbody bag. Och I'm very excited, alltså som sagt jag är inte en märkesperson. Har aldrig varit, förstår inte riktigt, eller jo jag förstår verkligen varför folk gillar märkessaker. Men det är inte riktigt mig. Anledningen till varför jag vill ha den här så himla mycket, förutom att den är jättefin givetvis, är för att jag vill ha en kvalitetsväska som inte går sönder. Jag brukar nu i regel köpa ungefär en väska per år. Och då använder jag den typ mer eller mindre varje dag. Until it's broken. Så den köpte jag i Stockholm. Och det var liksom min stora peng. Det som jag liksom, jag snodde ihop hela budgeten på fredagen. Och den var min vän Johanna Jonsson med. Och handlade när vi var och käkade lunch. Nu ska jag ställa bort den här så att jag är försiktig med den. Sedan då så har vi varit en trip till Zevora och jag har varit en sväng på Dior. Vi börjar med Dior tror jag. Jag köpte 3 stycken saker på NK Dior-disken. Det är först och främst så är det Dior Backstage som är deras typ underline lite. Dior Backstage, deras Perfecting Translucent Powder. Och det här är alltså ett semi-transparent puder, alltså det är lite färgat men inte helt genomskinligt. Som Angelica sa, som jag var med, Angelica Nyqvist, sa att det här var helt fantastiskt bra. Så det har jag köpt och det är ett väldigt, väldigt lystergivande puder och jag tog den i 1 neutral. Det fanns alltså 1 ljusare än det här. Så det har jag köpt och jag har tänkt på de här produkterna att vi skulle göra ett fullt ansikte med Dior om ni är sugna på det. För att jag tror att jag har allting, jag tror inte att jag har någon ögonskugga men ärligt talat så är inte Dior och sånt har säkert jättefina ögonskuggor men det är ingenting som jag, det är inte gjort för den här typen av makeup som jag gillar. Men vill ni ha ett fullt ansikte med Dior så tror jag att jag har resten, annars så köper jag resten. Men där är i alla fall pudret. Och sen de här 2 som Angelica gick och tittade på för att hon hade velat se hur de såg ut på riktigt. Och det här är alltså deras Forever Couture Luminizer och Forever Natural Bronze. Och båda de här fanns i 5 eller 6 färger, lite osäker. Och de här är så fina, det här är alltså bronsen då. Det här är 02 Light Bronze, jag tror att det här var den ljusaste. Åh, nu ska vi se. Och den ser så fin ut och den här förpackningen är, vad ska man säga, jag tror att den skulle vara bulkigare som deras puder eller så i den här. Men den är superfin och så har den här cushioniga, så det här är alltså light bronze. Jag har inte testat mer än det jag swatchade i butik. Men som sagt, jag är sugen på att göra en Dior video så skulle ni vilja se det så gör jag gärna det. Så himla fin, men nästa är den sanna stjärnan, varför vi allihopa
föll som en bom. För att den här är så fin. Samma fina förpackning som bronsen precis hade. Men kolla den här. Det här är alltså Couture Luminizer i 02 Pink Glow. Och den här, när jag swatchade den, jag bara, I'm gonna love that. Och bara det faktum att de här är så himla fina gjorde att jag ville köpa dem. Så de här var absolut inte billiga. But I'm very excited. Alltså de såg så fina ut. Så jag kunde inte låta bli. Det köpte jag på NK, det var den jag köpte där. Sen på Sephora köpte jag, nej, åh, på NK, så då fick jag också den här. Det här är Miss Dior Blooming Bouquet. Fick jag på Dior-disken då när jag handlade. Och kolla vad fin den är! Det är som en liten, liten blooming bukett. Nu ska vi se. Parfym. Och den är... Det är bra. Åh, luktar jättegott. Jag har inte testat blooming bukett någon gång. Men jag älskar såna här... Nej. Ah, det var snurr. Gud vad gött. Det var snurr på den. Det var därför jag hade svårt att få upp den förut. Super, super fin liten parfym. Och det här är ändå kanske... 5 ml kanske. Det står ingenting specifikt. Men 5-7 ml kanske. Supergullig. Sen då var jag ju på Sephora. Och jag tog bara den lilla påsen. Först och främst då köpte jag den nyformulerade Tarte Amazonian Clay 16 Hour Full Coverage Foundation. Jag har en video där jag testar förra varianten på kanalen, och jag tänkte att jag skulle göra något typ av litet, vi får se om jag jämför eller vad jag gör. Men jag blev onekligen intrigued att de har gjort om den här. Faktiskt, slänger ut den så jag får bort den här. Den ser liknande ut men inte identisk ut, och jag valde den i färgen Light Neutral, som jag tror kommer att bli bra. Vi får se, men det ska bli kul att se om de har gjort om den där mycket. Sephora-påsen är nästan tom, vi givar dig också. Jag var tvungen att avbryta en hund som skällde. Men jag köpte den här, det här är Huda Beautys Wild Jaguar. Jaguar, tjuchuchung. Och jag ska snart berätta varför det var den här jag köpte av dem. Men jag ska visa hur den ser ut först. Den är alltså, för det första, så himla snygg. Och sen så här, kolla. Oh, wow, alltså nu, några av de här skuggorna är helt sjuka, vi swatchade dem i butik. Och anledningen till varför jag köpte den här var för att en av er fantastiska människor gav mig de här två. Det här är Wild Python och Chameleon. Jag har skrivit precis hur de ser ut också. De fick jag precis i dagarna innan jag åkte till Stockholm. Och jag har inte hunnit testa dem än. Och jag ville gärna ha alla tre. Jag gillar verkligen, det här är alltså Python. Som ser skitfin ut. Och jag gillar verkligen Huda Beautys formula. Jag har pratat om det förut. När jag var i Stockholm så hade jag en hel hög med paletter från Huda Beauty med mig. De är så bra storlek och de är ofta otroligt bra varierade och komponerade. Så jag gillar verkligen dem. Och så den röda heter då Chameleon, som är lite mer, kolla den här blåa eller lila längst upp. Eller den här. So I'm very excited. Så jag ville köpa den sista också. För att jag vill kunna göra någonting med. Så jag vet inte, vill ni ha en YouTube-video där jag gör en look med varje, två looks med varje? Vill ni ha bara Instagram-tutorials? Vill ni bara att jag slänger i dem och testar nytt smink? Berätta gärna mer, så ska jag berätta vad jag gör med dem. Sedan så köpte jag, en enda accessoire köpte jag, för de här var så gulliga. Det här är från Pull & Bear, och det är ett par örhängen, eller det är... ja, det är ett par örhängen. Och det här sitter ihop liksom hela vägen. Och det är alltså tre sådana här. Och de var så gulliga tycker jag. Jag hade tänkt att ha dem idag, men jag tyckte att det clashade lite väl med den här tröjan. Så himla söta, de köpte i alla fall på Pull & Bear. Jag har lite, jag kör väl all skönhet, så ska jag visa kläderna i slutet bara. På DC Expo så blev vi introducerade av ett märke som heter Pop Beauty. Och Pop Beauty är ett etablerat företag utomlands som distribueras av samma företag som vilket jävla ord, Pixi i alla fall i Sverige, och ägs av, antar jag, eller i alla fall runs av samma tjejer. Alltså de är syskon allihopa, och om jag förstod det rätt så drivs Pop Beauty av en av tjejerna, en av syskonen. Och sen Sofia har ni ju kanske sett på min kanal tidigare, om ni har sett när jag varit med Pixi. Hon är ju också en av deras systrar, och hon jobbar med marketingen och PR här i Sverige. Och så Petra har ju obviously gjort Pixi och sådär. Och Pop Beauty i alla fall träffade vi, och vi fick en sak på Expot som alla fick, och det är den här. Det är Pop Beautys Pom Pom Peel Exfoliating Pads. Sen fick vi välja en sak, och då valde jag Pucker Up Patches Hydrogel Lip Masks.
Så det här är alltså 5 stycken patches som man kan ha innan läppstift och sånt. Superfina. Sen då så finns Pop Beauty nu då i, jag vet inte om det finns på någon hemsida på nätet. Jag har inte hittat det i alla fall. Om det finns så kommer jag länka ner det. Men det finns på H&M's, i H&M's butiker. Och då köpte vi lite nu där. Prispunkten är väldigt, väldigt låg. Den är mellan 100 kronor och 179 tror jag. Jag köpte bland annat den här som vi allihopa gick cray cray över. Den här var liksom slut som alltså alternativ att välja en produkt. Då var den här slut när vi var där. Så därför köpte jag den. Det här är Pop Beauty's Lit AF Essence. Och det är alltså en essence som är, den kändes bara helt fantastisk. Återfuktande, lite fet. Jag tror att den här kommer vara riktigt nice som primer-ish. Jag köpte också deras Fizz Jelly Cleanser. Pombucha Probiotic Mask. Balancing Mask. Och sedan köpte jag en Afterglow Primer. Som ska vara en lystgivande primer. Och den här, när jag glow upp på min story att jag hade köpt de här sakerna, då var det jättemånga som skrev att ni hade testat den här och verkligen tyckte om den. Jag tänkte vi kunde fuska lite. Jag har inte hunnit testa de här grejerna ändå. Oh, much more glow than I thought. Oj, mycket mycket lätt, typ vattenkonsistent och en jättefin glow. Ingen glitter överhuvudtaget. Spännande, de här ska jag börja testa ganska omgående. Superkul tycker jag med ett nytt märke på det här sättet. Pop Beauty, och utomlands så har de också väldigt mycket smink vet jag. Så jag hoppas att det kommer till Sverige också. Men just nu så tror jag bara att det är hudvården. Det var i alla fall det vi såg på H&M Beauty, eller på H&M Beauty avdelning, så var det bara hudvården. Sen då har jag köpt ganska mycket kläder. Och i morse när jag hade duschat, då filmade jag när jag testade de här, så att ni kunde få se dem. Så nu kommer jag scoochy scooch och visa er här på sidan. Det första som jag har köpt är en svart lång, vad ska man säga, den är stickad, alltså lite lite hålig då. Kom ihåg också att jag kommer ju ha dem till andra saker än det jag visar. Och typ så här, vissa kommer ha en annan BO till eller en annan färg och så. Men det här är en lång-ish klänning som har lite slits och den är tunt, tunt stickad. Och den köpte jag på H&M. Och den kostade 199 kronor. Och den köpte jag i XL. Och den är otroligt fin. Den här tror jag att jag kommer älska i höst. Antingen typ bara över cykelbyxor och en svart bh då. Idag har jag det något inte helt svart. Eller typ som en, ah, skitsamma, till någonting annat. Så himla fin i alla fall. Det var det första som jag köpte på H&M. Ska vi se här. Jag köpte också ett par byxor på Kubus faktiskt. På rean för bara en hundralapp. Det är de här randiga blåa, väldigt vida byxorna. Och jag vill verkligen visa för att de här var svåra att filma för jag hade inte så mycket plats. De har en jättefin söm längst ner. Och de här tror jag kommer bli hur fint som helst. Antingen till den långa vita skjortan som jag snart ska visa. Eller bara med en t-shirt eller vad som helst. Tyckte jättemycket om de här. Och jag hoppas att jag hinner använda dem lite innan det blir för kallt ute. Idag var det lite för varmt för dem. Men så himla fina och väldigt väldigt vida. Och jag köpte de här i 2XL. Och jag hade nog kunnat ha ett XL. Men jag ville ju att de också skulle kännas oversized på mig. Och inte som ett par vanliga byxor om man säger. Så det köpte jag. Sedan, ska vi se här. Så köpte jag den här på Pull and Bear. Som jag hade aldrig varit på innan. Det är en fake läderskjorta. Med knappar på. Alltså inte vanliga knappar utan tryckknappar. Som man bara trycker ihop. Skitfin, jag tänker både öppen och som en topp. I really liked it och jag gillar verkligen att den är i fejkläder och med långa ärmar. Så den köpte jag då på Pull & Bear och jag har som sagt aldrig varit på en Pull & Bear. Jag visste inte vad det var för någonting innan Angelica och de pratade om det inför Mall of Scandinavia. Sedan på Pull & Bear så köpte jag också den här skitfina skjortan. Jag har den stängd här nu när jag visar för att jag hade ingen tröja under. Men jag har nog, den är kroppad, men jag har nog ändå tänkt att jag ska ha den uppknäppt över typ ett linne eller en annan kropptopp eller så. Skitfint mönster. Åh, jag glömde säga det att den här skinnplajen kostade 359 och den här kostade 259. Och jag tycker verkligen att den här är så himla fin. Jag älskar så här lite quirky och konstiga mönster och den hade jag då i XL. Sedan köpte jag på också på H&M en lång t-shirt i XL för 79,95. Nej, jag bara skojar. 99 kronor. Och det är som sagt en lång t-shirt som jag kan ha antingen bara till cykelbyxor eller leggings eller ingenting alls. Och jättefin. Gick precis nedanför rumpan. Sitter tight så att den inte känns för loose men ändå inte,
ja, ni fattar. Och det här är från H&M's nya direktiv med recycled cotton. Så den här tyckte jag var en jättefin gul färg som inte är för skrikig. I bought that. På Pull & Bear så köpte jag också den här som nu jag inte har lagt tillbaka ordentligt, utan den är ut och in. Där köpte jag den här typ, vad ska man säga? Det står California 91 på, typ som en baseballtröja eller så. Jag tyckte den var jättefint att den var just lite så här beige eller nästan lite gul och brun och inte typ svart och vit. Och den här kostade 199 kronor och är också i en XL från Pull & Bear. Jag tror att man säger så, inte Bear Bear säger man kanske. Jag köpte den här superlånga som är jättesvårt att visa på videon. Men det här är en vit skjortklänning kan man väl säga. Utan armar ifrån H&M. Och den här kostade egentligen 199. Och jag vet inte vad de, om jag gjorde fel eller om de gjorde fel. Men jag betalade bara 50 spänn för den här. Men den kostade i alla fall 199 på lappen. Och det var det jag hade varit beredd att betala. Så himla fint. Den här jag tänkte att man både kan ha öppen typ över en klänning eller stängd eller på sin egen hand eller över någonting skrikigt. Ja, jag vet inte. Superfin i alla fall. Jag har också tänkt att man kan ha den där svarta som jag visade först över den här och så sticker den liksom ut ner och uppe. Jag vet inte, men jag tror att det kan bli superfint. På Gina Tricot så köpte jag, de hade en deal med 3 för 2 på sina basplagg. Så den här tröjan kostade 299 kronor egentligen. Och det är som en standard sweatshirt. Ganska lång men inte too oversized, så att man bara ser bulkig ut i den här lite ljusare beige fina färgen. Sedan köpte jag 2 av deras tishor. Nu slängde jag ner den sista grejen på marken. Som är det här typ lite mer rödbruna tyget och den mörkbruna. Och de kostade 159 kronor styck. Men där fick jag ju en av dem gratis då. Jag tänkte först ta 3 stycken sweatshirts. Men jag bara, jag kommer inte använda det. Jag är ganska varm som person. Och hur fina de än är. För det här tyget var så mjukt och fint. Så kommer jag inte använda det. Däremot sådana här bastishor. Som har någonting speciellt. Jag gillar att de har ett lite tjockare tyg. Eller vad man ska säga. För att... Det känns inte så sladdrigt eller så. Det känns mer som att det kan vara huvud... Ska ni säga... huvudattraktionen i outfiten istället. Och det sista som jag köpte var då också ifrån H&M. Och den här var också XL. Kostar 99 kronor. Och det är den här stickade, lite kroppade och öppna linnet i det här jättefina gröna tyget. Det är också det här finstickade som är otroligt trendigt. Och som jag tycker är skönt och jättefint. Så det är vad jag köpte i klädväg. Och det blev ju en hel del. Men det dyra i den här resan blev ju verkligen väskan. Och det var spontant att det skulle bli precis exakt den här dagen. Men det är inte ett spontant köp. Alltså jag vet inte hur många gånger som jag har stått och klämt på den här. Och inte känt att jag råd. Jag kände egentligen inte att jag hade råd nu heller. Men jag ville ju fira 50 000 prenumeranter på något sätt givetvis. Jag hoppas att ni har gillat den här lilla haulen mixat mellan smink och hudvård etc. Det var ju ganska mycket som sagt som jag hann och shoppade när vi var i Stockholm. Så tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att titta på vloggen om du inte redan har gjort det. Prenumerera jättegärna om du inte redan gör det. Glöm inte bort att det också finns ett möjlighet här på kanalen att bli medlemmar. Och det är ett sätt för er att stötta mig. Det är alltså ett medlemskap där ni får extra content. Och ni betalar 49 kronor i månaden. Det finns i den här lilla bli medlem eller en länk nere i beskrivningen. Tack för att ni är här. Vi hörs senare. Hejdå!